Partikelverb. Ta ut. Några exempel. Kan du ta ut pajen ur ugnen? Kan du ta ut pengar? Du får inte ta ut det på barnen. Jag är helt slut. Jag tog ut mig fullständigt. Vad betyder ta ut i olika meningar? Vi tittar på exemplen en i taget. Ta ut pajen. Kan du ta ut pajen ur ugnen? Det betyder helt enkelt att jag ber dig ta ut pajen ur ugnen eller hämta pajen från ugnen. Kan du ta ut pajen ur ugnen? Kan du ta ut pengar? Jag ber dig att hämta pengar från en bank eller bankomat. Det kallas också att göra ett uttag. Kan du ta ut pengar? Ta ut det på barnen. Han kom hem trött och irriterad från jobbet. Han tog ut det på barnen och började genast skälla på dem för någon småsak de gjort. Så det är alltså om någon är arg eller frustrerad men det drabbar fel person. Om du blir arg på en annan person eller skäller på en annan person, då tar du ut det på den personen. Så här, han tog ut det på barnen och började genast skälla på dem. Ta ut sig. Hon vann tävlingen med flera sekunder. När hon kom i mål var hon helt slut. Hon hade tagit ut sig fullständigt. Du använder all kraft och energi du har. Sen är du jättetrött och har ingen energi kvar. Hon hade tagit ut sig fullständigt. Tack för uppmärksamheten. Fråga och kommentera gärna och kolla länkarna i beskrivningen.